Sverigedemokraterna, vi är ute väldigt mycket i Stockholms stad och lyssnar av med folket hur tendensen är, hur utvecklingen går helt enkelt. Och vi har ju märkt under många år att tryggheten försämras. Och det var just därför som jag skrev en interpellation till finansborgarrådet Karin Wanngård redan 2015, där jag frågade henne vad man gör i staden för att öka tryggheten i samhället. Svaret jag fick av Karin Wanngård var då att tryggheten i Stockholm, den ökar. Och då vill jag helt enkelt fråga Karin Wanngård, står finansborgarrådet fast vid denna åsikt även idag? Ja, jag är ledsen att jag inte känner igen detta, för att jag har varit väldigt tydlig med att segregationen i Stockholm har bitit sig fast. Och det är därför vi lägger en väldigt offensiv budget där vi just satsar på ytterstaden. I ditt svar på min interpellation från 2015 så sa du så här, och jag citerar: tryggheten bland stadens invånare ökar från år till år, vilket är mycket positivt. Det visar på att staden gör mycket rätt i sitt trygghetsarbete. Håller du inte med om att nu när vi har uppgifter på att det trygghetsarbete ni gör i staden, det fungerar ju uppenbarligen inte? Ser du inte själv att man kanske måste tänka om och komma med nya lösningar? Jag är villig att varje dag fundera över om vi jobbar på bästa sätt. Jag är villig att för varje gång det kommer ny forskning, nya sätt att arbeta, ta till med det. Är det här applicerbart på Stockholms stad? Jag har inga som helst problem med det. Karin Wanngård, vi har ju sett en utveckling här just att kvinnor och flickor kanske har en ännu mer utsatt situation än vad man hade för några år sedan. Du har ett väldigt stort ansvar som finansborgarråd här i Stockholm. Framförallt att inte mörklägga vad detta beror på. Så att jag vill ställa en sista fråga till dig, Karin Wanngård. Jag vill att du ger ett så ärligt och bra svar som möjligt. Vad skulle du säga är förklaringen till att att otryggheten och framförallt sexualbrotten ökar i Stockholm och i Sverige senaste tiden? Jag har inte på något sätt mörkat någonting. Jag mörkar ingenting. Varför är vi då där vi är idag? Det är en mycket, mycket längre diskussion än vad jag kan ta i ett svar på en fråga på kommande 13 sekunder.